kläder ni har här i Göteborg, va? Kom igen. Oj. Det blir väl snö av det här regnet till slut. Snö i Stockholm. Det snöar i Stockholm, men de har riktig vinter där då. Ja, det här blir nog snö snart också. Men det är härligt var i Göteborg. Jag tänker på 80-talet, hade det varit en större katastrof med sånt här väder inför spelningen? Eller tänker med håret och spray och allt? Ja, det var väl lite så farligt, men det var en tid där... Ja, jag kommer ihåg när jag var väldigt liten och lyssnade på Robert Plant och Led Zeppelin. Jag ville ha att mitt hår såg ut som hans hår, kommer jag ihåg. Jag lyckades inte så bra, men lite grann vart i alla fall. Det verkar som att du har överlevt persen i alla fall. Ja, still standing. I'm still standing. Ser du, där fick du lite sång till slut. Ser du? Förutom håret, vad skulle du säga är den stora skillnaden mellan Europe, den första upplagan, och post 2004? Det är väl lite mer organiskt och lite mer nerv och uttryck och så som kommer efter turnerande. När vi började så var det ju mest att lära att skriva låtar och försöka sjunga så bra som möjligt och spela så bra som möjligt. Och, ja, det blev lite snabbt skrivna texter och så. Men nu känns det som efter 1000 gig att vi börjar få ordning på låtskriveriet. Och vi är lite nördiga när det gäller att spela in och vilken utrustning som används och producenter och tekniker och studios. Och det är lite viktigt nu istället. Man ska spela in rock'n'roll på rätt sätt. Liksom. Så är det. Om vi tänker din skiva A Place to Call Home från 95, där du också har lite popstråk kan man säga. Får den sidan av dig uttryck någonting nu? Mer textmässigt. Jag tog ju en tid på efter Europe när vi tog en break, och det blev lite så här studerande för mig. Jag fick kolla in allt med Neil Young, Jackson Browne, Van Morrison och Randy Newman, Boss Cags, allting liksom, Joni Mitchell. Och det var liksom en läroperiod för mig. För jag kände att 80-talet hade liksom draget till sin spets. Det var liksom, det behövdes en dimension till för mig i alla fall. När jag gick omkring i Väsby och upptäckte Thin Lizzy och Deep Purple och Led Zeppelin, så det var ju underbart. Det var det uttrycket man ville ha, men jag kände att det behövdes något mer djup för mig personligen som svensk när det gäller texter. Så jag tror jag har tagit med mig lite av det till nya Europe. Du nämnde barndomen i Upplands Väsby där Force, som blev Europe sen, fick sin början. Hur var du i grundskolan? Ja, det där de tvistade, det lärde. Jag vet inte. En drömmare kan man väl säga. Jag hade kul i skolan liksom. Men jag hade liksom en lite glimt i ögat. Jag visste kanske att man något annat skulle hända liksom. Jag började i band tidigt. Jag var säkert 8 eller 9 lärde jag mig spela lite gitarr. Min syster hade en gitarr hemma, så jag tog över den. Men sen redan vid 10-11 års ålder så bildade vi första bandet som hette Made in Hong Kong. Då sjöng jag, och så spelade vi på någon sån här fredagsavslutning och lite grejer. Så där började det väldigt tidigt. Så jag hade väl det i baktanken att det finns kanske någonting för mig här i mera uttrycka mig med i ett band eller som artist då. Alltså Europe kommer ju från en skiva som Deep Purple släppte, som The Made in Europe. Är det Made in Hong Kong? Är det också inspirerat av Deep Purple då? Ja, det är en bra fråga. Made in Hong Kong, jag vet inte var vi fick det namnet ifrån, men vi tyckte det var väldigt roligt som bandnamn i alla fall. Det stämmer, Made in Japan med Deep Purple är ju bibeln när det gäller rock'n'roll och uttryck och hur man spelar liksom. Och den kom ju för länge, länge sedan nu. Men sen gjorde de en liveplatta som du säger, Made in Europe, och där plockar vi namnet. Deep Purple har vi följt genom hela deras karriär. Och vi pratade om det tidigare, vi turnerade precis med dem på arenor i England. Och vi fick prata med dem igen, vi har träffat dem förut, men nu fick vi hänga och verkligen se dem spela på nära håll. Det var underbart. Men flera decennier innan detta så var det då Upplands Väsby och Joakim Larsson blev Joey Tempest. Hur gick det här till alltså? Ja, det var ju, jag var ju lite fascinerad av de här killarna, Elton John, Bob Dylan, och att de hade alter egon, att de hade scenpersonligheter och andra namn. Det var många artister, det var väldigt vanligt. Det har blivit mindre vanligt nu. Men så jag satt ju där i skolbänken, och jag tror jag var i gymnasiet redan då, och satt längst bak och
och repade med bandet och var tillsagd, du måste göra mer läxor, du kan inte repa jämt, och så det var mycket sånt prat i skolan, men det gick okej. Okay, men då fanns det ett bibliotek som jag brukar smita ner till, där jag läste NME, New Musical Express och Melody Maker och... Men då fanns det ju också massa böcker där, och då såg jag en Shakespeare-bok som hette The Tempest. Och jag gillar, det gör jag fortfarande, jag gillar att titta på titlar, läsa och få idéer överallt. Så där, det var därav namnet Tempest då. Joey var med, jag var med mina föräldrar i Los Angeles när jag bara var 12-13. Och Joakim var lite svårt för dem på hotellpersonalen, för de frågade vad jag hette. What's your name there? Joakim. Oh, we're gonna call you Joe. Så då var det Joe, och så var det Joey Tempest, så det där kom det liksom. Ja. Och om man känner dig, säger man Joe eller Jocke? Det, Joey har ju fastnat liksom med hela, alla som jobbar med mig, alla som, även kompisar som jobbar med mig, så det är väldigt, väldigt vanligt med Joey. Min familj, nära familj, är Jocke eller Joakim. Släkt kanske också, och så det är som det är. Det här med scenpersoner som du nämnde, finns det någonting som Joey Tempest gör som Jocke Larsson aldrig skulle göra? Jag är väldigt väldigt privat, och jag har ingen egen webbsida eller Twitter eller någonting. Jag gillar att vara med min familj, mina två pojkar. Så det är klara, lite klara linjer där. Jag jobbar ju hela tiden med Europe, även när jag är hemma i min lilla studio och så, men det finns en Tempest, scenpersonen, och han som är ute och jobbar, det är liksom, han är inte så privat, om man säger så. Det är utåtriktat, och jag gillar det också, men jag älskar också bara vara med familj och privat, så det finns några linjer där. Vi behöver ju sätta fonden här lite grann. Vi befinner oss alltså i en taxi i Göteborg, genom ett Göteborgs pissregn på väg till eran spelning i Lisebergshallen. Jag funderar lite grann, finns det något som du måste göra inför en spelning? Alltså, finns det något skepliga drag hos dig? I'm not superstitious, som du kanske har hört. Men lite rutin och sådär. Jag springer mest omkring och retar upp folk innan giggen och säger, ska du verkligen se ut så där ikväll? Sådana grejer är väldigt roliga. Då blir det så, jag brukar alltid prata lite med John Norum naturligtvis, gamla kumpanen, innan vi går på. Snacka med de andra om låtlister och Ian trummisen, han har ju ett fysiskt jobb, han värmer gärna upp musklerna och sitter och tänger och trummar, och John Levén och John Norum på stränginstrument, de värmer upp också väldigt mycket, och ibland så slänger jag på mig en Acura och kör lite sångövningar eller sjunger några låtar och så, men annars är det liksom bara get ready and do it. Men en sån här situation där du sitter i taxin och pratar, är du bekväm med det? Brukar du prata med taxichauffören till exempel när du reser? Det händer. Det är absolut. Jag reser mycket i taxi. Om det inte finns någon runner som är kopplad till gigget som hämtar oss. Det är ofta taxi. Jag och Norum flyger och åker tåg och taxi ganska ofta. De andra gillar att åka turnébuss, så att det är lite skillnad där. Men ibland börjar man ju prata med taxichauffören naturligtvis och bara snacka musik. Och i Sverige när man åker taxi så känner ju folk igen en och sådär. Det händer i andra länder också, men inte kanske lika mycket. På flygplatsen var det ju en som tävlade mot dig i Rock SM 82 som såg det, eller hur? Ja, det var ju... En tjej kom fram och sa att hon var med i finalen 1982 Rock SM, då vi vann. Ja. Och jag kommer ihåg namnet Art. Hon var ju band som heter Art, tror jag. Och... kom femma eller någonting, så det var ju kul liksom. Ja, vad rolig fråga, om du kommer ihåg det var ju då det började liksom att det var, absolut, ja. 1982 inne på Tivoli på Gröna Lund, och då hade vi vår Väsby-fanskara som kom och stödde oss. Och vi vann då en skivinspelning, vi spelade två låtar, King Will Return och In the Future to Come från första Europlattan. Och det var ju alltså, jag tror de var lite chockade, de visste nog inte vad de skulle göra med oss, ledningen där. Vi spelade, det var höga gitarrer, långt hår, och det var sjunga på engelska. Vi hade fått nej av skivbolag tidigare, för de hade velat att vi sjöng på svenska. Så att vi hade en rad av 2-3 demos som vi hade presenterat och fått nej. Men nu kunde de inte stoppa oss, för nu fick vi spela in en skiva.
Alltså ni har ju faktiskt släppt fler album nu efter comebacken än ni gjorde under 80-talet och tidigt 90-tal. Hur känns det då att reporter som jag håller på att stöter 80-tal och sentimentalitet och sådär? Nej, jag tycker det är rätt skönt. Alltså jag tycker den nya generationen som du nu också, som kanske inte har så mycket hang-ups heller. De kanske, fan, det var ju bra det där på 80-talet. De kanske, det kanske finns någon... Det var ju en backlash på 80-talet, på 90 och början på 2000-talet. Men det börjar släppa nu liksom. Men som sagt, yes, vi har varit igång nu längre den här perioden med de nya plattor. 6 plattor nu, nya plattor. Medan vi gjorde 5 i den första perioden. Toto splittrades ju en gång därför att sången var spylös på att sjunga Hold the Line. Era motsvarighet är ju The Final Countdown, era största hit. Hur känner du inför den låten idag? Vi gillar att spela Final Countdown live. Det är ingen av oss som lyssnar på den hemma. Vi repar den aldrig. Så när vi har ett rep inför turnén, när vi provar nya låtar eller någonting, så nej, den behöver vi inte repa. Men jag måste säga att i konsertsammanhang och live, folk kommer samman, det blir en speciell energi, det är bra melodier, den är lite tyngre på det sättet vi spelar den. Nej, det funkar. Vi gillar att spela den fortfarande, det gör vi, absolut. Det var ju något tillfälle 2012 i en brittisk festival som ni övervägde att stryka den från spellistan, men så hände någonting. Ja, där gjorde vi någonting som vi på vägen till Download Festival, en av de största festivalerna i världen, så tänkte vi, det här är mycket media, här är mycket folk, vi struntar i att spela Final Countdown. Det blir liksom, det är lite som Lundells gamla sägning, en inställd spelning är också en spelning. Så vi tänkte, vi kör på det. Så på vägen till Download så bestämmer vi det. Norum var lite tveksam, men resten, nej, nu kör vi. Nu lägger vi tar bort Final Countdown. Men hur det nu blev, så det var trafik, det var dåligt väder just det året, så vi missade med 5 minuter våran slott på Download. Och vi tog det som ett omen att kanske aldrig stryka den på listan igen. Så lite vid skeplänningen då. Ja, det du har rätt i. Touché. Jag vet inte ifall det här är en myt eller ifall det hände verkligen, men jag fick höra att när singeln, den nya versionen av Final Countdown, när det trycktes till år 2000, millennieskiftet, så hade man stavat fel på titeln, så det blev The Final Countdown. Är det sant? Får du säga det på webb? Det har tvistats om det var en publicity stunt eller om det var verkligen en feltryckning på de första 10 000 exen av Final Countdown, där de stavade C-U-N-T istället för C-O-U-N-T. Du sköter det bättre än jag. Ja, det blir ofta på den tiden, speciellt i The Sun och sådana tidningar, de gillade den spinnen och skivbolag, så vi vet inte om det kom från en annan väg eller om det verkligen hände. I don't know. Alltså, jag måste ju prata om din röst, för du har ju en jäkla pipa, så det är det du är känd för. Och hur håller man den i trim? Ja, sova är bra. När jag träffar sångare ute i världen som är riktigt duktiga, som har hållit på länge, de säger, försök sova så mycket som möjligt. Det rådet ger jag ju till de flesta sångare nu. Försök att ta det från låsen efter gigget, liksom. Försök att undvika de där extra ölen och gå och lägg det. Det hjälper. Sömn och försöka dra ner på alkoholen som sångare. Alltså det är de enklaste tipsen. Inte ligga ute för länge. Försök att våga säga nej när de kommer och säger, kan du köra 6 gig på raken? Då ofta blir man så här liksom, okej då. Men man måste också lära sig, nej, jag gör 3 eller 4 och sen vill jag ha en dag ledigt. Det är ofta så i den här branschen. Man måste våga säga vad man tycker och vad man vill. Och hålla en linje. Det är väldigt viktigt. Finns det någonting som du inte klarar av idag röstmässigt som du kunde förut? Jag lägger om kanske fåtal lines, lägger jag om och går ner istället för upp. Men vi stämmer också ner några av låtarna ett halvt steg, vilket gör att det blir lite tyngre sound och lite lättare att sjunga. Men jag får mycket plus av crew och band genom åren. Det verkar det håller bra fortfarande. Så jag har inga direkta sådana här synliga eller hörliga problem så. Hörliga, den är bra. Ja, vi befinner oss i Göteborg och det här är Göteborgsposten, så jag får väl löneavdrag om jag inte frågar ifall det inte finns några speciella Göteborgsminnen du har. Jag har mycket minnen. Oh, min pappa är från Stora Höga, mamma är från Kode.
släkt bor här och jag var här varje sommar. Vi hade sommarställe i Stora Höga. Liseberg gick vi på som barn hela tiden. Ja, det finns många. Vi åkte ut på havsfiske med båtar när jag var jätteliten. Och badade på Stenungsund, Arud, vad heter det? Jag kommer inte ihåg alla namnen nu, men vi var överallt. Och några senare minnen, till exempel, hur ser du tillbaka på kulturkalaset 2009 i Götaplatsen? Det var ju där då vi kom så mycket folk. Ja, man hade ju planerat för 10 000 ungefär, men det kom 50 000 och 70 000 försökte ta sig fram. Ja, jag kommer ihåg det gigget. Och nu efteråt så hade vi önskat att vi satt ut mer sånganläggning med PA, för att det var liksom 70 000 personer. Det var de längst ner kanske inte hörde så bra då. Vi var väl små där fram, men det var otroligt. Vilket mottagande alltså. Vilket mottagande. Fantastiskt. Göteborg har ju faktiskt kommit på 7:e plats i en internationell lista över bästa utestäderna i världen. Och Stockholm, det större delen av bandet är ifrån, hamnar ju på en 11:e plats. Och okay. London kom inte ens på topp 20. Hur känns det att ha valt så fel? Jag vet vad man ska gå i London så är det bäst. Så är det. Men det är nog säkert samma i varje stad. Men vi har alltid kul här i Göteborg naturligtvis. Nu åker vi hem imorgon, så vi får se om det blir något sen natt i natt. Jag vet inte, vi får se. Det får bli en spontan grej i sådana fall. Det var en ganska nostalgisk och sentimental film. Några sentimentala filmår i Göteborg, eller i Sverige. Vi har sett Borgfilmen och Ted Gärdestad-filmen på gång. När kommer Sagan om Europe? Ja, vi blir faktiskt tillfrågade hela tiden när det gäller böcker och filmer. Men vi har hållit på oss där. Vi känner att resan inte riktigt klar ännu. Vi har haft lite kul på senare tid. Vi har varit i Abbey Road, sista plattan. Vi har lyckats hitta ett nytt uttryck. Resan är inte riktigt klar, så att vi har tackat nej än så länge. Och det beror också på vad det är för skript och vad det är för manus och sånt. Men det är inte klart. Det blir någonting någon gång i alla fall, hoppas jag. Vilken scen måste vara med? Menar du då vad som har hänt? Då? Precis. Vilken är nyckelscenen? Nyckelscenen finns några stycken i historien. Top of the Pops, etta i England. Bon Jovi, vi träffar vi John första gången, eller bandet första gången. De ligger sjua med Living on a Prayer. Vi ligger etta med Final Countdown. Det finns andra grejer. Vi spelar med Metallica, Tesla i Japan, Thunder med i Dome, Tokyo Dome. På 90-talet någon gång står ut. Sweden Rock Festival 2004 när vi kom tillbaks. Vi hade en svart ridå och vi hade inte spelat på 12 år. Vi visste inte om fansen liksom skulle välkomna oss tillbaks. Ridån går och vi börjar med Seven Doors Hotel. Och det bara... Då visste vi att vi kanske har en ny framtid där. Helt fantastiskt. Ja, säkert kommer det bli en bra scen, den här episka spelningen ikväll på Lisebergshallen också. Ja, vi ser fram emot den. Göteborg, det är härlig rockstad och ikväll blir det Lisebergshallen med Europe. Vi närmar oss jul. Vilken är den bästa julklapp du har fått i ditt liv? Julklapp, det är mina, ja, man får kalla barn julklapp, mina två barn, ja, julklappar, ja, jo, vänta nu här, min pappa och mamma gav mig en elektrisk gitarr i julklapp när jag var jätteliten, jag kanske var 10 eller något sånt. Jag hade spelat kuskgitarr innan, men jag kopplade ju in den till stereon. Och det var ju ett misstag. Jag spräckte stereon på en minut. Jag tog liksom bara några ackord och drog upp alla volymer. Så då hade vi ingen stereo den julen. Så det var ingen Sinatra eller någonting. Men det var rätt kul ändå. Jag trivdes med gitarren. Förstår. Det var där det började. Liksom. Var där det började. Är vi framme nu? Vänta. Eller? Nej, det är vi inte. Vi rullar vidare. Och hur ska du fira i år då, julafton? Julafton i år blir både Sverige och England. Jag är lite lyckligt lottad där. Jag har ju engelsk fru och vi bor i London sedan mycket länge. Så julen händer ju den 25. Det är den stora dagen. Men min jul inom mig är också 24. Så jag får två dagar. Så det blir lite längre firande för mig. Jag gillar det. Vad säger barnen då? 24, och nej, nu blir det sill och pappa och sådär. Nej, de tycker det är kul. Vi har lite egna grejer vi gör som de är lite vana vid. Men de gillar ju sådana svenska grejer som pepparkakor och sånt. Så det finns ju grejer som de verkligen har börjat gilla från Sverige. Och fler grejer naturligtvis. Men, så det blir två dagar som vi har jättetrevligt. Ja, okay.
Och vilken är den bästa, vilken är den senaste presenten du har gett någon? Senaste presenten? Ja, det är nog något klädesplagg till min fru. Och det är... Det var inte länge sedan. Men nu blir det ju jul här, så nu får vi se. Kanske man ska hitta någonting i Göteborg, kanske? Ja. Skulle det finns här fina snöglober med spårvagnar i. Skulle det vara något för henne, tror du? Jag vet inte. Är det någonting du gillar, eller? Ja, min familj gillar det väldigt mycket. Snöglobar? Ja. Nej, men det gillar mina barn också. Vi har några snöglobar. Och, så att, får nu hitta på något annat nu, kanske. Du måste ju berätta lite grann om Abbey Road-inspelningen också, nu när vi ändå har det här, tycker jag. Abbey Road, Studio 3, där Dark Side of the Moon spelades in med Pink Floyd. Studio 2 var ju Beatles i hela tiden. Mm. Vi gjorde pianot till Pictures i Studio 2. På den nya skivan då, Walk to Earth. Ja, Walk to Earth. På låten Pictures, det piano, fick vi använda det rummet, det stora rummet. Det kändes väldigt speciellt. Vi gjorde mycket i studio. Vi skrev texter runt flygen i trean. Vi använde mycket av deras gamla utrustning. Vi plockade upp bord som Beatles använt, kompressorer och Pink Floyds bord. Och körde trummorna genom. Jag tror vi körde trummorna genom Pink Floyds console. And then, som lite sång och grejer genom Beatles bord. Och, så vi blandade lite med gamla och nya världen. Och det var fantastiskt. De har allting. Det är en modern studio, Abbey Road, men det är också, de har allt det gamla kvar. Var det så att delar av skivan skrevs hemma hos dig i Sverige eller hemma hos dina föräldrar? Den enda grejen faktiskt, det var andra delen på låten Pictures. Den låten har haft i 20, låter redan 20 år. Någon sen natt så återvände jag till pianot där jag brukade skriva grejer. Hemma hos mina föräldrar och kom på den andra delen. Så att det var väl den grejen som kom till där. Jag kommer ihåg, pappa kom ut där och hörde mig spela. Fan, det där låter bra. Ja, det blir en låt på nya plattan. Ja, häftigt. Men annars så skrev vi mycket tillsammans. Mycket tillsammans. John Levén skickade riff, John Norum. Mick kom över till England, keyboardisten, och vi jammade ihop. Vi brukar jamma några dagar faktiskt. Jag spelar trummor och sjunger och han spelar keyboard. Så samlar vi 20-30 timmar och sen sitter vi och kollar vad som är bra. Så jobbar vi vidare på det. Det är ett sätt vi jobbar på. Hur många låtar från den nya skivan vågar ni köra live? Just nu brukar det vara 4. Jag tror det blir 4 ikväll också. Vi ska gå igenom låtlistan här. Nu är vi framme här. Så att, jag tror det blir 4 nya ikväll. Ska bli kul att se. Tack så mycket. Ja, tack. Lycka till med allting. Tack. Yeah! Kom igen nu då. Nu kör vi. Yo! Galen man.